Fan vad nice. Vi är ute med kajaken. Kanonfint. Jag kan hoppa från den där klippan där uppifrån, ända uppifrån. Vi börjar även vridas lite, vet du. Där ute på Island och Chicken Island. Och det är dit vi ska. Och på den där lilla delen med massa träd, det var dit upp jag klättrade förra året. Det kanske inte ser så högt ut, men det är Hanang Beach.